Det kan inte vara automatiskt rätt att man har samma tillgång till välfärd om man kommer till Sverige i vuxen ålder som om man har jobbat här hela livet. Moderaterna vill skära i välfärdsförmånerna för de som är nya i Sverige. Flyktingar och skyddsbehövande med tillfälliga uppehållstillstånd ska inte kunna ta ut föräldrapenning efter barnets ettårsdag. Bara den som får jobb och permanent uppehållstillstånd ska ha rätt till de 480 dagar som gäller för andra föräldrar. Så ett föräldrapar som kommer då från Syrien till exempel och har ett barn som är 8 månader. Hur länge får de föräldraförsäkring? Ja, men den här idén skulle man då få föräldraförsäkring under ytterligare 4 månader tills barnet fyller 1. Men sen är det ju allra viktigast att man snabbt kommer in på arbetsmarknaden. Jag tror att jobb till föräldrar och förskola till små barn som man snabbt lär sig svenska, det är otroligt viktiga bidrag som Sverige kan stå för. Moderaterna vill även kraftigt minska garantipensionen för nyanlända. Istället ska de få äldreförsörjningsstöd, vilket kan innebära en minskad ersättning på 1700 kronor i månaden. Jag tror att det är lite stötande att använda samma pensionsförmåner för människor som aldrig har bott i Sverige som vi faktiskt använder för människor som har bott här hela livet. Men varför är det bättre att leva på försörjningsstöd än garantipension? Ja, dels är det något lägre nivå och det är behovsprövat, så jag tycker ändå det finns en viktig anledning ändå att skicka signalen att om man kommer till Sverige i vuxen ålder och inte har bidragit, men det är också en signal att kom in och bidra så fort som möjligt. Om Moderaterna har förslag som är väldigt konkreta och som de vill diskutera med oss, så är det klart att vi är beredda att diskutera det. Men samtidigt så är det ju så att vi är måna om ett Sverige som också håller ihop.